Hej kompis. Hej Bas. Men jag minns inte att det var så här så. Nej, det blir ju helt galet. Vi får börja om. Alltså. Förlåt mig om jag går upp. Men jag kan inte. Mina ögon går så här. Ja, det var bra. Men ni behöver inte tänka på bilden. Ni kan bara läsa det. Jag tittar där. Men jag ska veta att jag ska säga det först då. Ja. Titta på bilden tills du börjar. Och sen kan du... Ni kan titta på bilden. Du var ju inte med när han var liten. Men jag minns inte allt. Ska jag ta nästa va? Jag kan hålla koll på det. Nej, jag måste göra det här. Den lilla rösten innan man är skratt. Hej kompis. Hej Bas. Går det bra för dig? Nej, jag vet inte. Du var ju inte med när du var liten. Men jag minns inte att det var så här svårt. Ska jag ta nästa vakt? Jag kan hålla koll på Gaffe. Nej, jag måste göra det här. Den lilla rösten inom mig skulle aldrig förlåta mig om jag gav upp. Och det blir fel. Ja. Men då kan ju du ändå fixa ihop det. Ja, man kan göra fel hur många gånger som helst och så fixar du det. Ja, absolut. Herregud. Ja, det är redigering så. Jag blir helt förlåt. Men det var konstigt när jag sa det. Vemo, du snuddar dig nästan ett kärnminne. Om du gör det förändras de för alltid. Jag vet, förlåt mig. Det är något konstigt med mig. Jag håller på att bryta ihop. Du håller inte alls på att bryta ihop. Det är stress. Jag gör en massa misstag hela tiden. Jag är förfärlig. Nej, det är du då inte alls. Och irriterande. Ja, men vet du vad? Man ska inte fokusera på tråkigheter. Man måste se sånt som är kul också. Skratta och fnissa. Skratta och fnissa. Men jag vet inte hur man gör det. Okej, lyssna nu. Försök att tänka på något roligt. Minns du den roliga filmen där en hund dör? Då behöver aldrig de ha omtagningar, för då kan ju du fixa ihop det.